Tjena, Oskar Nord här. Ni ska få följa med mig nu de kommande 3 dagarna och se vad jag gör i min vardag. Ja, det är fredag. Klockan är 06.45 och det är dags för lite frukost. Så här kan en frukost se ut för mig. Det är lite havregrynsgröt, lite lingonsylt, en knäckemacka med västerbottensost, ett ägg, vatten och en banan. Snart är det dags för att åka ut mot Ritorp för lite träning. Nu har jag mött upp grannen, Liljehök. Kolla in en park här. Ja. Tajt alltså. Ja, det... Vad säger du? Känner du inför dagen? Det är alltid skönt med fredag. Får dessutom skjuts till träningen här. Lyx. Förberedelser inför matchen imorgon. Precis, precis. Västerås. Att, ja, det blir kul. Första matchen. Mm. Så att vi hoppas att det blir en bra dag. Ja. Som är på programmet idag, när vad som gäller i träning. God tid som Jussi Salo vill ha det. Här har vi ombyte. Här i omklädningsrummet. Och här har vi Marans lilla rum, även kallat kafferummet. Ska vi se om vi kan klicka ut en kopp här. Nu var första passet avklarat. Teknikträning med Taro stod på schemat. Klockan är väl nu typ strax innan 11. Och nu är det dags för lite fys, rörlighet inför morgondagens match. Matlådan idag från Jockeman blev potatismos, köttbullar, en vitamin well, upgrade. Nu ska det uppgraderas här. Athletic Bilbao Barcelona avslutar den här fredagskvällen. Imorgon är det match. Västerås i Enköping. Får se hur mycket jag hinner filma imorgon, men ja, vi hörs imorgon. Tjena, tjena. Oskar är igen. Idag är det söndag. Jag ber om ursäkt för att det inte blev så mycket filmande igår. Jag hoppas ni har hänsyn. På väg ut mot Friends. Ska kolla lite fotboll. AIK Kalmar. Igår lirade vi första matchen för säsongen. Västerås i Enköping. Det blev förlust 6-1. Som en första match kan vara på en säsong. Det är bara bryta ihop och komma igen. Ta nya tag. Men hoppas ni... uppskattar att ni får följa med mig idag söndag istället. Häng med. Tack så mycket för att ni har hängt med den här helgen. Nu ska jag fortsätta ladda upp inför en ny träningsvecka. Med match på torsdag mot Södertälje tror jag det är, i Väsby. Hoppas ni har uppskattat det här. Och vi ses på Hovet i vinter. Tack för mig.